Tre chefer får nu sparken i Botkyrka kommun efter att pengar som skulle gå till att bekämpa de kriminella gängen i kommunen har gått till New York-resor och julbelysning. Max Möllerström, du är gruppledare för Sverigedemokraterna i Botkyrka och i opposition. Kan du förklara för våra tittare, vad är det egentligen som händer i Botkyrka kommun just nu? Nej, men det här är jätteoroligt. Vi har haft en stor extern granskning. Först en intern granskning och nu en extern granskning. Som ännu inte riktigt är klar, men det är rätt mycket som har framkommit och mer kommer att komma. Den här granskningen skulle vara klar redan för några dagar sedan, men man har fått skjuta på det mer och mer. Så förmodligen är den klar om några veckor. Den här granskningen kollar ju lite på vad kommunerna använt sina pengar till som vi har fått från staten då för att bekämpa de kriminella gängen. Och på förvaltningens sida, alltså tjänstemännen har ju godtyckligt tolkat vad man kan göra med de här pengarna. Ja, för pengar som ska bekämpa för Botkyrka är en av kommuner som dras med grovt organiserad brottslighet. Pengar har ju använts för bland annat julgransbelysning eller julbelysning och New York-resor för tjänstemän. Vem är det som bär ansvar här? Det här låter ju som ett totalt politiskt misslyckande att det här ens kan ske. Ja, nej, men det är det. Det är det helt klart. Det är dåligt politiskt styrt. Det är väl inte styrt överhuvudtaget skulle jag säga. Tjänstemännen har fått fria tyglar och använda pengarna lite till vad de vill. Och jag tror att det bottnar sig lite i, de hävdar i alla fall att det är den här broken windows-teorin om att man ska hålla det i ordning och snyggt. Men broken windows-teorin som genomfördes i New York här på 90-talet och de hade en otroligt stor framgång. Jag menar det fanns ju två sidor av det myntet. Bland annat då att man också skulle ha en kriminalpolitik som faktiskt fungerade väl med den här hålla rent och snyggt. Och det har vi ju inte riktigt. Sverigedemokraterna försöker ju trycka igenom. Den lagstiftningen finns väl inte riktigt på plats än. Men hur stort, för att det har ju stormat en hel del i Botkyrka och så sent för något år sedan, det här är ju en kommun som traditionellt styrs av Socialdemokraterna, då kuppades ju Ebba Östlin ut av den så kallade ABF-falangen. Och då pekade man ju ut på att det var gängkriminella med på mötet och människor med kopplingar till gängkriminalitet. Hur har Socialdemokraterna historiskt sett styrt den här kommunen? Ja, de har väl styrt den i stort sett i nästan 100 år. Jag tror att de hade en liten paus där på 90-talet när Moderaterna styrde. Och då tror jag Salem slet sig loss från kommunen. Men i övrigt så har de ju styrt kommunen i ungefär 100 år. Och precis som du säger så vart ju Ebba Östlin bortkuppad. Det finns många olika källor som har berättat både för oss och för media att det är gängkriminella som har varit på det här mötet. Men det är som sagt, vi har inga riktiga fasta bevis för det. Men om man ser bara rent praktiskt då nu att tre chefer får gå här. För det är det nya styret här. Och Moderaterna har ju tagit över med ett nystartat socialdemokratiskt parti och några andra partier. Och nu håller de på att granska hela kommunen vad som händer här. Vad blir egentligen de faktiska konsekvenserna? Kommer man utkräva någon form av politisk ansvar här eller är det tjänstemännen som bär skulden till att det här har kunnat haverera så pass mycket som det har gjort i kommunen? Jag tycker väl att det är lite båda delarna. Dels är det ju dåligt politisk styrning. De verkar inte ha koll på vad tjänstemännen gör för pengarna. Samtidigt så är ju tjänstemännen, tycker jag i alla fall, många av dem, inte alla ska sägas, många är bra. Men det finns också väldigt många som är otroligt ideologiskt förankrade i den här nya kulturvänstern, kanske man ska, med DEI som kommer från USA. Och det är problematiskt. Vi har lämnat in flera motioner själva där man har godtyckligt tolkat vad som står i motionerna, hur man ska applicera dem och fått avslag rakt igenom på fel grunder egentligen. Så att det är jätteproblematiskt. Men har ni i Sverigedemokraterna själva då lyft problematiken med det här när tjänstemännen har fattat de här besluten? Alltså många av de här besluten har ju fattats över våra huvuden som delegationsbeslut. Vi får alltså besluten presenterade för oss. Och det är väl bara vi Sverigedemokrater som har kivats med både tjänstemän och politiker i framförallt kultur- och fritidsnämnden där många av de här besluten har fattats. För rent generellt så är ju det här en överenskommelse mellan både gamla socialdemokrater, Moderaterna och de nya socialdemokraterna som faktiskt styr i nämnden just nu. Så det här är jätteproblematiskt. Och det är skönt i alla fall att alltid ha varit på rätt sida i de här besluten. För vi har alltid ifrågasatt och det har de andra inte gjort.
Och vad har de andra partierna sagt när ni har ifrågasatt de här besluten som tjänstemännen fattat? De har ju riktat lite verbal kritik i stort sett åt att vi kritiserar själva, vad ska man säga, alltså själva politiken bakom besluten. De tycker att de har någon slags moralisk överhöghet där man ska bjuda på saft och bulle i stort sett hela tiden, men vi får inte ut så mycket av det. Och vi har försökt med det här nu i 30 år och det har inte fungerat. Vi ställer inga krav. Och om man nu ser att tre chefer har fått sparken hittills för att man har missbrukat de här skattepengarna från staten som ska gå till gängbekämpning. Vad tror du? Kommer vi se en större utrensning av chefer? Vad kommer det här sluta i? Jag vet inte riktigt än. Vi får vänta och se på när den externa granskningen är klar. Det är lite tidigt att säga. Vi vet inte omfattningen i det här heller. Men som sagt, man började med en liten fråga och den frågan har växt och växt och växt. Jag tror vi är inne nu på tredje uppskjutningen för att man har hittat fler saker att granska. Och den här granskningen ska ju vara klar om några veckor och jag hoppas att vi får lite mer tydlighet i vad de här pengarna används till då. Stort tack Max Möllerström, gruppledare för Sverigedemokraterna i Botkyrka.